Är du med också? Där ska du vara med också, så. Där är det. Ja. Hej. Hej igen. Idag tänkte vi prata om det upplösta tillståndet. Så hur navigerar du i det upplösta tillståndet och hur kan ljudkänslan infinna sig moment efter moment? Jag tänker på att det här börjar ju liksom, jag tänkte den här fullmånen, månförmörkelsen, sista månaden generellt, nu var det ju 11-11 häromdagen och så vidare. Mm. Och då kan man ju undra liksom, det är ju så intensivt va? Energin är otroligt intensiv. Och någonting som vi tänker på då märker, det är ju att liksom medvetandet blir mer och mer upplöst. Mm. Alltså strukturerna inom det blir mer och mer upplöst va? Alltså det finns mindre och mindre att hålla tag i. Mm. Och vi märker ju också att liksom, man får ju navigera sig mycket mer i intuition. Mm. Och mycket mer bara följa med floden så att säga. Och jag märker när jag kommer in i tvivel i flödet, då blir jag rädd nästan. Mm. För det finns inget att greppa. Nej. Så tillit är ju väldigt viktigt i den här processen. Tillit att kunna surrender, alltså bara kunna överlämna sig. Men det är ju väldigt, väldigt svårt med tanke på att man är van att hålla i de yttre strukturerna. Man är van att hålla i arbetet, man är van att hålla liksom i samhällsfunktioner. Man är van att hålla i vissa saker utanför sig själv. Ja. Men allt det här börjar upplösas, då är det ganska svårt att veta vart man ska ta vägen. Svårt att veta hur man ska förhålla sig och liksom, för att inte hamna och bli helt galen. För allt som man är van i att försöka hålla kvar i blir ju bara som att det inte existerar. Mm. Jag tror man blir också otroligt frustrerad för man söker hjälp kanske hos Försäkringskassan, hos vänner, hos sin fru eller hos sin man, hos sina föräldrar. Och samtidigt får man inte alls den hjälp man har tänkt sig. Nej. Det är också en del av det här för alltså dels finns ju de här människorna givetvis i mitt inre. Mm. Och jag bilder vilka de är för mig, för mitt inre. Mm. Och mycket det som äger rum i den här processen är att de inte är det jag tror att de är. Mm. Och det kommer bli mer och mer uppenbart i det här. Mm. Samma alla myndigheter är liksom inte som de ska heller va? Nej. De är inte tillförlitliga. Banken är inte tillförlitlig. Det kan gå i konkurs imorgon va? Mm. Finns det liksom ingen trygghet på det sättet. Nej, och då är ju frågan, vad gör man när allt det här börjar dras ifrån en? Och jag kan bara berätta min erfarenhet då när jag stod mitt inför det här djupa uppvaknandet i mig själv. Mm. Så var det ju många saker kring mina barn. Alltså, dels hade jag förlorat mina barn i tidigare liv och den här rädslan skulle komma upp på alla sätt. Och jag försökte också, precis som alla människor nu försöker, att dra hjälp utifrån. Jag vände mig till socialtjänsten, jag vände mig till familjerätten och försökte få hjälp. Jag vände mig till olika samtalsterapeuter. Men ingenstans fick man ju den hjälpen. Det var ju som att ingen överhuvudtaget kunde förstå vad jag befann mig i. Och ingen kunde hjälpa till. Mm. Men sen var det en klok dam som sa till mig, den enda hjälpen som du kommer att få är när du hittar din styrka i dig själv. Och där liksom gjorde ju någon förankring i mig. Och jag började liksom tänka, vad menar jag? Jag mediterar ju. Men då förstod jag att jag var tvungen att gå djupare och djupare in i mig själv. Djupare in i min förståelse av att jag bär det som jag egentligen sökte där utanför. Mm. Och hur gör man det? Ja, nej, men det var ju något vis sagt va? Ja, det var ju det bästa för mig. Det här är ju liksom på en kollektiv nivå. Vi har nämnt det farligt, men jag tror att man behöver prata om det mer va, för att få en förståelse. Det är så att jag behöver det givetvis också. Va? Mm. Men det här är ju själens mörka natt. Själens mörka natt är att det går inte att hitta det utanför sig själv. Nej. Alltså någonting i mig kommer till en nivå. Det finns bara en väg att gå. Det är in i mig själv va, och hitta det inom mig själv. Mm. Och det, i den liksom tas jag allt ifrån mig. Mm. Och även på ett plan kan man säga att livet eller mina högre guiding ser till att jag inte kan få den hjälpen in utanför mig själv. För livet vill att jag ska hitta det inom mig själv. Och livet vill ju att jag ska förstå orsaken. Precis ja. Som livet ville att jag skulle förstå orsaken till varför det var så kaos runt mina barn. Det var ju också för att jag hade förlorat min tidigare liv. Det var den rädslan som skulle komma upp i mig. Det var det jag var tvungen att förlösa. Det pågick under flera år. Men först när jag kom till kärnan och kunde se vad som hade orsakat det här. Det var först där som saker började vända. Och det var en jättelång process inåt.
Det tog ju mig flera år att meditera djupare, rensa djupare. Det var ju massa saker som krävdes av mig för att kunna börja förstå och kunna börja liksom bygga det skyddsnätet som jag behövde från mig själv. Jag tror att det är liksom att jag ser ju ändå mycket människor just i det här tillståndet som vi beskriver, hur vänner försvinner, familj försvinner, liksom supportsystem försvinner. Verkligen. Och så vidare. Jag tycker det är jättetydligt att sista 3 månader kanske eller någonting, hur stark den här processen är. Och det är ju meningen på något sätt, för alltså man blir mer och mer oceanisk, va? Alltså den här tredimensionella världen liksom håller på att försvinna, va? Det är liksom inte ett skämt så här, när man ser att vi är på väg in i 4D och 5D och så vidare. Det är ju inte ett skämt. Det betyder ju att strukturerna försvinner. Och det finns ingenting att ta på, ingenting att hålla sig. Om du ska gå ur den här tredimensionella, det betyder att det här bordet står här, va? Du står här, va, och liksom vidare, men då går du in i 4D och 5D, då ser det inte ut på det sättet. Jag kan inte tänka i 4D, 5D på det sättet. Det finns ingenting jag tänker överhuvudtaget, va? Nej, det är som att du måste förstå att det är en helt annan process och att det är helt multidimensionellt. Och du måste också börja erfara det ifrån dig själv, för annars tror du ju inte det. Först i den här situationen så tror du att du är galen. Du tror ju liksom att du håller på att bli galen, för att det är ingen som ser det du ser. Ja. Och ingen fattar vad du pratar om. Så därför tror du att du håller på att bli galen. Men någonting i dig vet ju att du har rätt. Någonting i dig vet ju att det här är sanningen. Men sen hur man förhåller sig till den, det är ju liksom hela tiden den här inre processen av att börja förstå djupare att allt som sker utanför mig bara är en kosmisk teater. Ja. Och att allt som du sa, det här behöver, alltså man behöver förstå att men det är inte det som är grejen. Alltså det är inte socialtjänsten som kan hjälpa mig, det är inte skolan, det är inte det. Det är inte de yttre faktorerna, för att de har en helt annan dimension. Du väger ett multidimensionellt uppvaknande. Mm. Och där måste du förstå att det är helt andra lagar och regler som gäller. Nej, men det är som det här vi pratade om förut. Man känner liksom så här, otroligt tydligt ibland. Det är inte upp, ner, höger, vänster, framåt, bakåt. Det är mycket mer. Mycket mer. Ja, det är liksom dimensioner som går inte, jag kan inte beskriva dem. Nej. Jag erfar dem, men jag kan inte beskriva dem. Det är så märklig känsla. Det är som du har space åt alla håll och kanter. In i multidimensionella liksom toner på något sätt, men liksom där jag känner att jag helt tappar mitt mind, va? Och tur är väl det. ja, och det där jag är liksom som en gnista som vibrerar och flyter i kosmos bara, va? Ja. Jag känner att jag är inte den här kroppen, jag är inte mina tankar, jag är inte mina känslor, och liksom jag finns bara, va? Men jag kan inte ens säga. Alltså det är inte riktigt heller, liksom man kan ju känna att det finns ett centrum mitt i en, va? Det kan man känna, men skulle man vilja titta noga så är inte det heller sanningen, va? Det är i evigheten, det är egentligen befinner mig, den är ju inte inom mig heller, den är inte utanför mig, det är någon annanstans, va? Och det är så man verkligen erfar det liksom. Och jag tycker de upplevelserna blir mer och mer tydliga, va? Att jag känner mer och mer den dimensionen. Och även om jag har gjort under många år så tycker jag det växer och växer så här, va? Och samtidigt är du tillit där och inte liksom försöker greppa någonting. Då är du i en total magi, va? Det är bara wow allting. Du är bara helt jävla blissad. Verkligen. Ja. Och du har ingen aning, som vi var hela dagen igår var vi fullständigt. Ja. Vi kallar det för julaftonsmorgon. Ja. På ett sätt så känns det ju när man är i de här kosmiska tillstånden, så känns det ju, alltså man är helt upplöst, som du säger. Man är ett bara i det oceaniska havet. Man kan liksom vara ett med allt. Men man, eller jag kallar det för julaftons morgon, för det blir sån magisk ton kring det. Ja. Det är som att man är i en sagovärld, det är så mycket ljus och glitter och man känner sig ett, som jag sa, med allting annat. Och sen just det här julaftons morgon, då tänker jag att det är någonting som är på väg att födas. Ja. Det är den känslan man också är väldigt mycket i, och det som är på väg att födas, det är det ljuset inom dig. Alltså det blir ju bara mer och mer starkt. Ju mer du går in, desto mer starkare blir det ljuset i dig. Ja. Och när du börjar erfara det ljuset i dig och är mitt i det, så känns det verkligen som att det är julaftons morgon hela dagen. Ja. Och resan blir bara en magisk... Det är magiskt. Alltså det är som att man öppnar en sagobok och så på nästa sida bara glittrar och så kommer det ut älvor. Ja, ja. Alltså öppnar man nästa bok och så är det ett helt nytt äventyr och man bara mitt i storyn och bara, ja, hur hamnar jag här? Ja,
Nej, men jag har alltid upplevt så liksom i mitt liv så här, direkt man kommer nära själen, då är man i sagan, va? Exakt. Och man är i berättelsen, och det som vi pratade igår, att man känner verkligen julaftontonen, va? Ja. Alltså det vibrerar i en, alltså det är som man ser de här stora snöflingorna vad falla mot jorden, och allting är där, va? Och stjärnan är där, och stilla natten är där, och den magiska natten är där, och någonting liksom bara finns. Mm. Det är en otrolig substans i allting, va? Okay. Och igår var vi där hela tiden, och sen när man liksom börjar tänka på det, då är man ju helt liksom drucken. Och då skulle vi försöka göra film igår, och sen när vi lyssnade på den innan vi skulle lägga ut den, så var vi helt borta. Det var svårt att fatta vad vi var ens själva. Ja. Så vi raderade den filmen, för vi var... Vi var berusade. Det var ingen sammanhang där. Vi var berusade av medvetenhet. Ja, av ett högre tillstånd. Verkligen. Ja, så blissade, så lyckliga samtidigt, va? Och det är det som händer när man går in i den här resan. Alltså när man vågar ha tillit till att allt kommer att bli bra. När man vågar ha tillit till att det som sker här utanför är bara för att det ska visa mig hur jag ska nå mina sår. Alltså när man vågar börja titta på det, vågar möta sig själv, vågar djupna inåt, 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 vågar ta bort allt som finns utanför. Ja. Precis allt liksom, även om man har ett hus, man kanske får ta bort en eller en bil eller vad som helst, sina egna tankar, man ser att jag kan inte tänka på det sättet. När man vågar vända allting ut och in, det är då man kan börja leva i den här julaftonsmorgon varje dag. Ja. Och du pratar också om det här att man vet inte ens att man har en kropp. Det kändes som att man visste inte liksom vilken kropp som var vems när vi satt och pratade. Nej. Det var som att vi bara var i ett enda kosmos ägg och man visste inte liksom, är det du eller jag eller vem är det som pratar? Verkligen. Rent fysiskt känner man vem jag, vem är du. Man har ingen aning. Men också i energin, vem pratar och vad kommer allt? Det får man ingen aning heller. Va? Liksom, allt bara dyker upp. Ja. Ja, det är en fantastisk upplevelse egentligen så här. Ja. Att man kan vara i en sån magi, så det är helt ofattbart. Men jag tror att liksom, människan kommer mer och mer, alltså, behöver ta det här på allvar. Va? Mm. Alltså, det är helt andra förmågor som vi behöver, va? Mm. Och vi pratade om att i alla tider, i första liksom i transformationen, om vi skulle kalla det en transformation, alltså uppifrån ner, så att det första man behöver förstå det är att man behöver komma i service till det högre självet egentligen, va? Precis. Ja, att det var det vi pratade om, hur viktigt det är att bli serviceinriktad och underkasta sig det högre självet. Liksom. Och då pratar vi om service utan att vilja ha någonting tillbaka. Ja, ja. Alltså service att ge från hjärtat och känna att jag kan ge utan att jag har ett krav tillbaka. Till exempel hjälpa någon med en väska eller till exempel gå till grannen och kratta löv om den kanske inte kan göra det själv. Alltså man gör saker utan att man har någon förväntning tillbaka. För så fort man börjar ställa sig i service, då börjar också den här magin att visa sig. Ja. Alltså, den börjar visa sig i små, små saker, och är man då öppen och börjar se, då kan man se liksom, oj, det var som att någon tackade mig för att jag gjorde det här. Oh. Fast man fattar att det var inte den personen som jag gjorde det här för, utan man fattar att det är någonting större. Oh. Och där känner man den där kärleksruset, man känner liksom att man bara blir kick, eller som ett rus av kärlek som kommer till en. För att man på något sätt vill fortsätta i den tonen. Mm. För man blir belönad av en kärleksgåva. För det är det som händer som när man kommer, när jag börjar första gången besöka ett ashram. Va? Det första man tänker, nu ska jag liksom komma dit och få en hög upplevelse. Eller larm och meditera. Mm. Det var nu ska va. Första de sätter på en, då börjar jag liksom hjälpa till att serva. Mm. Städer i det här fallet. Och jag går där liksom, jag är 19 år eller vad nu är, var skitsur och grinig. Vad ska jag gå och städa här? Fattar ingenting. Jag känner mig helt bortkommen. Men det var grunden. Alltså första liksom, det grundläggande var att jag måste komma i service. Va? Bortan och det höll jag på ett bra tag. Va? Och jag var lika grinig hela tiden. Men bortan för, alltså min, det är också ett sätt att börja lämna sina egna desire. Alltså ja. Sina egna liksom. Man kanske ser att det finns saker som är större än mina egna önskningar. Mina egna, jag vill ha det här, jag vill göra det här, jag vill göra det här. Det finns saker som är större, och det är dit hän allt det här försöker undervisa oss till. Ja. Det försöker undervisa oss till den här underkastelsen av det högre, den här underkastelsen av det visa, underkastelsen av den gudomliga kärleken. Det är dit här hela den kosmiska teatern som pågår utanför. Mm. Så jag förstår att man kan känna sig orolig och rädd och så, men vågar man gå in och släppa
taget om det så finns ju enorma möjligheter till en lycksalig saga. Ja, det är renare än ändå den här serviceandan. Så även om du jobbar sig inom vården eller du gör vissa jobb eller går i städer som jag fick göra då på dagis, vilket också var grejen. Men ja, då var jag så pass medveten att jag förstod att det här rena, men det är nödvändigt för min utveckling. Så jag verkligen försökte göra service där, men det var jävligt svårt för mig. Jag kämpade verkligen med det så här. Ja, så det är fantastiskt så liksom ändå för när medvetenheten kommer och samtidigt gör du någonting som går helt emot vad ditt mind önskar var egentligen. För så var det. Vill göra något helt annat. Ja. Ja, men så första steget skulle ju ändå vara att börja serva i det du kan serva. Du behöver inte tänka att jag måste hitta mitt arm eller jag måste jobba med det som är mest meningsfullt. Det är inte så du behöver tänka. Tänk väldigt enkelt. Hur kan jag serva i detta momentet just nu? Ja. Hur kan jag, var finns behovet? Om du tittar ju runt omkring liksom, du är din familj, var finns behovet just nu? Ja, men just nu ser jag att den där personen behöver sätta sig och prata. Ja. Bara titta, se dig omkring, öppna ögonen, så ser du hur lätt du kan komma i service. Och hur många som verkligen uppskattar det när du kommer genuint och inte har en önskan av att få någonting tillbaka. Familjer är ju otroligt, alltså, vi snackar precis om det här. Att människor som jag ser mår bra i det här läget, fast det är så kaos va. Det är människor som lever mycket i service va. Och har en genuin serviceanda. Också då mycket ser jag också föräldrar som speciellt och små barn va. Där ser man också att de är i sin bubbla, de har glömt bort sig själva för att serva de här små själarna va. I små kroppar. Och de liksom, många av dem ser jag mår jäkligt bra va? Om de är förmögna givetvis att släppa taget. Ja. Så de har egentligen en bra situation, för det är någonting otroligt verkligt som pågår dem runt. Det är en liten varelse som behöver din hjälp och ditt skydd. Och det är otroligt verkligt. Jag tror att det är värre när människor liksom är uppe i sina egon och har inte riktigt en verklig förankring i någonting som är jordande verkligt. Va? De kommer få det svårt. Va? Du kanske jobbar bara med massa illusioner eller juridik. Eller du liksom massa siffror hit och dit. Va? Liksom, som egentligen är bara en del av en korrumperad värld. Då blir det mycket svårare. Va? Och man kan ju också serva i det lilla. Så, även om du inte har något jobb att gå till så kan du ändå kanske börja plocka skräp i naturen. Ja. Bara för att visa din omtanke. Och då kan du se att en liten stund så har du ett leende på läpparna. Ja. Det gjorde jag och mina barn ganska mycket när vi under den perioden som var ganska svårt för oss. Så började vi liksom med de här små enkla sakerna. Städa stranden från skräp. Och då förstår du också hur många människor det är som blir glada av den här servicen. Vi fick ju ingenting tillbaka. Nej. Men vi var ju jätteglada av att städa stränderna. Vi var jättelyckliga när vi kom dit nästa gång. Och vi såg att, eller vi kunde nästan känna att folk uppskattade att man hade liksom plockat bort det som kanske kunde skada deras djur eller någonting annat. Mm. Så börja i det lilla och ta vara på det du kan ge. För alla har någonting som vi kan ge. Hur svårt vi än har det runt omkring oss och i oss. Så kan vi alltid ge någonting. Det var ju så när kvinnan uppe i Hanneberg och Hunneberg, någon av de här bergen, så gick hon och plockade i naturen där. Så jag blev så fascinerad. Hon plockade skräp, en äldre kvinna och var pensionsåldern en bit till va. Och sen jag var tvungen att fråga henne, vad gör du? Nej, jag städer upp, jag tycker det liksom ser så, alltså det ser inget vackert ut när folk skräpar ner. Och sen när jag såg och tittade på henne så såg jag att hon var alldeles grön så här runt sig va. Hon har verkligen gröna händer, gröna fingrar. Så jag ser till henne så här, gud vilka gröna fingrar du har. Mm. De fattar inte vad jag menar. Men jag kunde inte låta mig att säga det va. Mm. Och det var vackert så där liksom. Då såg jag ändå vilken uppbackning hon fick. Mm. Också hur naturen bara gav henne en våg av kärlek va. Så hon var ju lycklig i sin service. Va? Precis, det jag menar, i det lilla så får man, som du säger, att naturen gav henne uppfattning. Ja. Det får man, alltså det är den här kärleksfrekvensen, den här kärleksenergin som kommer igenom. Mm. För att du gör gott, för att du kommer bortan för dig själv. Ja. Du börjar bli en del av ett större sammanhang. Ja, jag tror det här liksom, som vi pratade om, att andlighet för mig, det är ju liksom att hitta det som är gott inom oss. Mm. Alltså godheten som är Gud egentligen inom oss. Alltså försöka hitta den i oss. Alltså söka den i oss.
och försöka agera i den. Börja också fråga sig själv, hur skulle den agera i den här situationen, Så vi började praktisera, började träna att bli mer och mer mänskliga. Verkligen. Liksom det är så vi någonstans förbereder för den här högre och högre vibrationen som kommer in. För jag ser och känner, jag tror många gör det, vibrationen blir bara högre och högre och högre, va? Så man måste ju bli en behållare för en högre och högre vibration. Mm. Så frågan är då, om jag är full av föreställningar, full av tankar, full av misconception, och hur ska jag liksom bli av med dem? Mm. Alltså jag måste hitta en enkel möjlighet. Alltså du kan inte expandera om du inte först är enkel. Nej. Det är ungefär som i astrologin, har du dödens hus, va? Dödens hus betyder enkel. Mm. Alltså egentligen inför döden, vad är viktigt, vad är oviktigt? Mm. Jo, jag blir enkel. Mm. Jag tar det som är viktigt, va? Mm. Och sen kommer nionde huset, expansionen, va? Mm. Men det måste först bli enkelt. Jag måste liksom förstå döden, jag måste förstå prioritet och sen kan jag expandera. Mm. Och det säger mycket i tiden vi lever, att om vi ska med i den här jätteexpansionen måste vi hitta en enkel hållning, va? Mm. Och det ser vi också, vi studerar ju väldigt mycket mästarna varje dag, och det har vi gjort väldigt, väldigt länge, och i många liv har vi studerat mästarna och varit nära dem också. Men vi ser ju också att de är väldigt, väldigt enkla. Alltså, ju mer man tittar, desto mer ser man, alltså de är egentligen bara enkelt mänskliga. Ja. Egentligen så ser man liksom att det finns inte allt det som vi har runt oss, utan de är liksom bara i sin största enkelhet. De är liksom bara fullständigt enkla. Ja. Och det är ju dit här andligheten är på väg. Det är det som håller på att uppdagas. Ja, alltså det tar sig bort alla de här liksom, på ett sätt alla ceremoniella idéer, alla böcker, all typ av kunskap. Alla idéer, allting liksom kommer att försvinna i vattumannens tidsålder, va? Alla religioner försvinner, alla liksom massa filosofier, liksom massa okulta idéer. Rubbet kommer att försvinna, va? Och liksom kvar blir en enkel nakenhet. Människa till människa och godheten och kärleken. Det är inte liksom att jag behöver... Alltså min natur är godhet, va? Ja. Min natur är vänlighet, min natur är kärlek, va? Det är ingenting som jag behöver skapa fram. Nej. Det är mer det som finns i mig, liksom. Och tittar man i min natur, det är givetvis enkelhet, va? Ja. Det är ju det här som är komplext, va? Men hur mer man liksom tar fram det som är sant, desto enklare blir det. Mm. Och där är liksom människor också otroligt lika. Och det är där vi först kan mötas, va? Då är vi bortanför alla värderingar. Mm. Andliga värderingar, bra värderingar också, va? Mm, samt dåliga idéer, liksom. Allting, va? Gott och ont, rätt och fel, bra och dåligt. Rubbet, liksom, manligt och kvinnligt, bortanför allt det här, va? Och där möts vi. Och där möts vi erfarenhet. Vi möts av erfarenheter. Ja. Av erfarenheter. Alltså det är inte någonting som jag läst eller någonting. Utan det är en erfarenhet som jag själv har erfarit. Ja. När jag städade naturen med barnen så fick vi erfara hur mycket kärlek vi fick tillbaka. Ja. Det blir en erfarenhetsupplevelse. Det blir en erfarenhetsbaserad undervisning. Och det är dit vi också går. Vi går mot den här erfarenheten. Alltså du får erfara. Vad innebär det när du börjar serva? Jo, men jag känner faktiskt att om jag kanske fick pengarna till hyran eller vad som fattades. Oh. Du börjar få de här gåvorna när du ser bortanför dig själv. Mm. Jag tänker på där i Upanishaden i Indien. Då säger de så här. Ignorans är liksom en mörker. Mm. Alltså ignore something. Va? Det betyder ungefär alltså, att du ser inte det uppenbara. Mm. Det uppenbara är att det är livet din gåva. Typ. Mm. Jag ignorerar det. Jag ser det inte. Jag är så in i mig själv. Men så säger de att kunskap är ännu värre, ännu mer liksom mörker. Mm. Och då frågar liksom man, vadå, hur kan kunskap vara ännu värre? Men då pratar man om memoriserad kunskap. Mm. Du lär in massa kunskap och memoriserar kunskap och stjäl kunskap och tar in massa kunskap och får in det i ditt system och försöker du hämta den här kunskapen som det passar dig. Men den kunskapen är bara i minnet, den är bara i mindet, va? Den är inte självupplevd, den är inte erfaren. Den är inte på riktigt, va? Det är ditt mind som tror att den vet någonting, va?
Och den är alltså skapar en form av andligt ego, va, som skulle vara otroligt skadligt för dig själv. Va? Så jag tror att alltså, den typen av studier är inte så viktiga. Va? Nej, det enda som kommer vara viktigt i tiden är att gå djupare och djupare med sig själv. Allt annat kommer att bara alltså, visa sig vara väldigt oviktigt. Mm. Det enda som kommer att alltså, bidra till din utveckling är dina inre studier. Är studier av att gå inåt. Ja. Tills du inser liksom att du är liksom bortanför alla de här föreställningarna som du har haft om allt. Jobb, arbete, eller jobb, barn, uppfostran, relationer, vänner, alltihopa. Där, alltså, du hittar en helt annan förankring, en helt annan kärna. Och det är från den kärnan som allt det här börjar bli uppenbart. Det här med julaftonsmorgon och liksaligheten. Och du får moment, fragment hela tiden. Så det är inte så att du behöver komma till, eller har jobbat jättemycket med dig. Så fort du börjar vända dig inåt så kommer du få de här gåvorna. Uh-huh. Så fort du börjar se, okej, nu vill jag se vad jag är bortanför det här. Så kommer du få de här gåvorna. Och det är små, små gåvor. Men de är så mycket mer värdefulla än alla materiella gåvor du någonsin kan tänka dig få. För där är du fullständigt... Så i, du får en sån kärleksupplevelse samtidigt som du får den här gåvan och du blir så förvånad över att den bara kommer till dig. Mm. Du har inte gjort någon ansträngning, den bara kommer och du liksom blir där och bara, wow, tack. Mm. Alltså det blir en sån djup tacksamhet till livet, det blir en sån djup tacksamhet till det som verkligen är sant och äkta. Mm. Det mest heliga stället är inom dig själva. Exakt. Det är inte åka till pyramiden eller Machu Picchu, det är inom dig. Ja. Det mest jävla stället liksom. Det andra kommer och går. Även pyramiderna kommer förstöras. Ja. Machu Picchu kommer förstöras. Stonehenge kommer förstöras. Ja. Där inom det är oförstörbart. Va? Så det är det mest jävliga. Och det är liksom också gratis. Va? För liksom det som är allra bäst kostar ingenting. Det kostar ingenting att vara dig själv. Eller vända dig inåt. Det kostar ingenting. Det är ingen kurs, ingenting som tar dig dit på det sättet. Va? Du kan bli inspirerad på olika sätt, men ultimat är det någonting som svarar upp på din egen bön, din egen intention. Mm. När den längtan kommer och den intentionen kommer och din önskan att verkligen förstå och veta kommer, då händer det, va? Verkligen. Precis när du kommer i det här tillfället, alltså det kanske blir så att många kommer hamna där, jag ger upp, jag orkar inte vara kvar här för det är så galet. Precis när man kommer där och är på väg och djup, då kommer man också i en jättedjup bön. Man kommer i den där bönen, snälla, visa mig någonting annat. Mm. Jag kan inte vara kvar, ta mig härifrån om jag inte kan få se någonting annat. Så våga gå in i den bönen, våga be. Visa mig det gudomliga, visa mig kärleken, våga vara, fall på knä och be. Oh. Be så kommer du få se. Det är verkligen det som sker mer och mer i det här, va? Yeah. Mer och mer surrender, yeah. Mer och mer överlämna sig, mer och mer böja sig, va? Det är exakt det som pågår. Ja, det är fantastiskt samtidigt. Verkligen, jag tänkte på den boken vi läste igår om också, att man kunde be om saker som man inte var redo för. Ja. Att man kanske ska också vara medveten om att man kanske inte ska be om en, alltså vad som helst, utan försöka ha de här djupare bönerna om kärlek, om livet, om vad som är sant och vad som är falskt. Försök ha de bönerna istället för någonting annat. Mm. Tänkte på boken där hur de, ja. De visade, det var en kvinna som bad om att hon skulle få dö. Ja. Och så visade sig livet, hon blev mer och mer, hennes man hade dött och hon blev mer och mer, fick mer och mer livslust ju längre tiden gick. Ja. Och efter mannens död så fick hon leva ändå 10 år till. Mm. Och hon började med att be då mannen dog, ta mig härifrån, jag kan inte leva utan den mannen. Men livet ville inte, för det var inte hennes tid. Och livet ville att hon skulle få leva och förstå livet innan hon dog. Ja. Och det var ju den resan hon fick, så man också ska tänka lite på vad man ber om. Verkligen. Det är viktigt, va? Ja, men jag menar om man ber om yttre saker. Då kanske man också kommer bort från den inre processen. Ja. Så man kanske ska tänka liksom, ja men jag ber om att få se kärlek. Eller jag ber om att få se... naturen svarar upp emot det som jag är i eller sådär. Ja. Så försök komma igenom utanför det här yttre. Ja, det är ju det enda jag egentligen i sanning om min död står för dörren. Vad behöver jag förstå? Jag behöver förstå vem jag är, va? Ja. Det är ju det som är det viktiga, va? Om vi pratar om prioritet, va? Precis. I det ögonblicket allt annat är oviktigt, va? Titta på en människa som håller på att dö, vad är det? Ett andetag till. Ja, precis. Det är det ändå du ber om, va? Ja.
Allt annat är borta, allt annat är förgängligt, allting är liksom ingenting va? I det momentet. Och ett andetag där du lever, eller ett andetag där du är orolig, eller, ja. Då får man ju tänka, vad är värt det? Det kanske är värt ett andetag om du kan inse hela livet i ett andetag, så kan det vara värt mycket mer än hela ditt liv. Ja. Om du förstår livet och livets gåva. Ja. Jag tänker på det här, liksom vi pratade om hur saker vänds upp och ner också i tiden. Mm. Det är som på jätterna inne, de skriver så här, fiskarna simmar i himlen. Och alltså, alltså hur världen blir upp och nervänd och så va. Mm. Och det är ju verkligen liksom på ett sätt svänger det från här till här va. Mm. Så det svänger runt va. Du här åker in och någonting åker ut va. Mm. Så det blir en hel omvändning. Det känns verkligen som jag brukar kalla det för kovändningen. Mm. Och det känns precis som att bli vänd ut och in. Mm. Och det är det de beskriver. Även när du vedar så beskriver de det. Som, det är som en påse. Vänd ut och in på den här påsen och tömmer ut innehållet. Ja. Och bara fyll det med ljus. Ja, det är så de beskriver det. Och det är det tibetanerna pratar om, att vara i tomheten. Ja. Va? Liksom, töm dig själv va. Ja. Och jag tror att det är det man behöver göra i den här tiden, så man någonstans kan bli fylld av ljuset som kommer. Va? Verkligen, så man har möjlighet att ta emot det. Ja. Så man kan vara med på resan och glida med. Ja, nej, men du kan ju inte ta emot någonting när du är fylld av massa annat. Va? Och det har jag också upplevt liksom många gånger. Va? Mm. Att jag är så fylld av mina egna tankar, mina egna känslor, så får jag en välsignelse som jag inte kan ta emot. Mm, det är klart att det är så. Va? Så jag förstår ju vad det betyder. Mm. Men jag tror att i tiden då man ska liksom tänka på det här. När folk frågar så här och säger och berättar. Det blir bara mer och mer intensivt. Vad betyder det? Mm. Att det blir mer och mer intensivt. Mm. Jo, det betyder att vibrationen blir högre och högre och högre. Mm. Och det betyder att mina lägre frekvenser faller ut i mitt system. Mm. Det är ju inte vad som händer. Om den hög vibrationen låg, va, då stämmer det upp. Den måste ge sig. Mm. Den kommer att falla ut. Va? Mm. Och är den riktigt hög, då faller det ut och det ut. Och det här är ett det blir kaos i mig. Va? Det går för fort va. Mm. Men menar du att det faller ut av sig själv? Menar du att det faller ut utan att man behöver göra det? Det faller ut, men jag måste också alltså, sätta ord på det. Jag måste bli medveten om det, annars kommer jag åka in igen va. Ja. Så jag måste ju vara medveten i processen och vara med och hjälpa till. Det dras ju ut i hjärten, men ni förstår inte jag så dras det in igen va. Det är därför liksom man kan tycka när min ilska försvann så kommer den tillbaka, så här tror jag att det är en jävla demon va, för det är så jävla mörkt fält som bara kommer emot dem, och då tror man att man attackerar, men det är mina egna tankar som kom tillbaks. Exakt, för att man inte har jobbat ut dem fullständigt. Ja. På en energinivå finns de, och på en viss nivå här jobbar ut dem, en annan nivå icke va. Det är därför liksom så även om du blir helad så kommer det tillbaka som du inte fattar va. Det är otroligt viktigt. Så min egen del i processen är enormt viktig. Att jag är medveten och försöker försöker också öka mitt medvetande. Ja. Och om jag tänker också, om man inte är initierad i någon meditationsteknik, så kan man också börja vara med på de här stora massmeditationerna. Mm. Det är ju Wheel of Mass Meditation som har olika meditationer varje dag. Till exempel gudinne-meditationen, Violet Flame-meditationen eller så. Ja. Jag kan skriva länken i beskrivningen här nedan. Så man kan börja vara med där för att vara med och höja frekvensen. För det är också ett sätt att serva att man är med och mediterar gruppmeditationer. Ja. Så känner man att man har inte möjlighet att gå ut, eller man har inte möjlighet att man kanske ligger i sin säng och är sjuk eller vad som helst. Ja. Då kan man ändå göra meditationer och vara med och serva. Ja. Det får upp det på en hög frekvens också. Du blir också en del av ett högre nätverk av människor va? Så du blir telepatiskt kopplad till liksom både änglar och människor på en hög nivå. Och jordens energifält, för att inte att glömma va? Exakt, och det gör ju också att dina högre vibrationer, alltså ditt högre jag börjar komma igenom. Alltså, det kanske också gör att du börjar se, okej, men jag längtar verkligen efter att förstå vem jag är. Ja. Alltså din högre längtan börjar komma igenom för att du blir uppkopplad på de högre vibrationerna. Skulle hjälpa många ensamma människor också va? Verkligen. Människor känner sig isolerade, ensamma och bortglömda. Verkligen. Det är enormt många vi träffar ju dem hela tiden. Då kommer du ut ändå på en viss energi och känner att det är andra som är med dig på ett sätt. Ja, det blir ju precis som Flower of Life. Flower of Life. Ja. Punkterna är connectade hela tiden. Ja, exakt. Det är precis så den känslan som blir när man deltar i de här massmeditationerna. Ja. Och det står ju, det är exakt beskrivet hur du gör, så du behöver inte liksom
det finns översättningar på väldigt många språk. Ja. Och det är beskrivet exakt hur du gör, så du behöver inte hitta på någonting själv, utan du följer bara instruktionerna. Ja. Nej, men just alla som är ensamma och känner sig bortglömda och liksom inte känner att de vet hur de ska hjälpa till, det är jättebra. Mm, det är jättebra, ja. Ja, så det finns ju liksom vägar och kreativa vägar att gå, va? Ja. Och hitta inspiration, va? Verkligen. Alltså hitta lite inspiration utifrån det yttre kan inspirera dig, men det kan inte göra det. Det kan inte rädda dig. Va? Du måste rädda dig själv, men sök ändå inspiration i musik eller i någon du gillar att lyssna på, eller i litteratur eller i poesi eller i naturen givetvis och sådär. Och prata med träden och solen och vinden och så vidare. Verkligen. Har du ljus så är det också underbart, va? Mm. Alltså liksom allt som kan stärka dig liksom och få dig liksom att ändå hitta tilliten och gnistan inom dig. Verkligen. Ja, andas, va? Ja, verkligen. Ja. Är vi nöjda så, eller så? Ja, jag tänker så. Vi kan prata en annan gång mer, va? Ja. Ja, tack. Tack så jättemycket. Ha det bra. Hej då.